som är 3 år. Vi är superhedrade för att vi får följa med. Det ska bli suveränt roligt. Robert heter jag. Jag har med mig Bailey här. Vi är väldigt exalterade över att få vara med och representera Sverige i den här tävlingen. Jag heter Anna-Lena och jag har min lilla Vinka med mig. Hon är 3 år. Det är här vår första gång vi åker till England. Så vi är supertaggade. Hej, jag heter Malene och jag har med mig Tiny till England. Och vi är väldigt hedrade att vara med och representera Sverige. Tiny är precis 4 år.